Hej, hej, hej! Och hello allihopa! Idag är vi tillbaka med en ny video. Och om ni hör något i bakgrunden så är det att de pratar där ute. Inte nu, nej. Men idag ska vi köra try not to laugh or smile. Vi får inte eller le eller skratta. När vi tittar på en av experters video idag. Så men då, ska vi köra igång då? Vi får inte eller le eller skratta. Men då, nu kör vi. Let's go. Lite ljud. Wow, ja. Yeah. Mm, det är hemma hos mig, är det? Mm, det är good. Ooh, nice. Alltså, jag har verkligen svårt att inte le eller skratta. Jag förlorar alltid. Bara... Nope. Kom igen, kom igen. No. Nope, no smile. Right now. Det där var roligt. Nej! Se, jag är dålig, va? Jag förlorar alltid. No! No! Fucks! Ja. Ja, första trying to laugh åt mig. Men gick det ganska bra, nästan klarade jag. Men jag förlorade. Första trying to laugh åt mig, jag förlorade på min kanal. Ja, jag vill verkligen vinna. Men jag förlorar alltid. Men om ni får kommentera om jag ska köra en ny trying to laugh åt mig. En annan gång, vi får se när igen. Kanske imorgon eller en annan dag, vi får se när. Det blir nästa gång. Men då, nästa gång ska jag försöka vinna på det här. Try not to laugh or smile. Vinner. Nästa gång ska jag försöka vinna. Då ses vi nästa gång. Gilla, kommentera, prenumerera. Så ses vi imorgon med ni, kanske en ny video. Eller så ses vi en annan dag. Så ses vi nästa. Hoppas vi ses i nästa video. Hej då!